Hej då och välkomna som sagt till Scandinavia Real Heart. Vi är ett bolag som utvecklar ett mekaniskt hjärta, precis som jag sa. Och det är till för då alla de patienter som lider av den svåraste graden av hjärtsvikt. Och det är jag som är vd sen ganska nyligen, ett halvår tillbaks. Och sen är Asad Neal, jag är uppfinnare och innovatören bakom utveckling av hjärtat. Vi gör, som jag sa, världens första hjärtpump med fyra kamrar. Och det betyder att vi får puls, syresättning och pumpvolym som hos ett mänskligt hjärta. Hur långt har vi kommit då? Ja, vi ligger i preklinisk fas. Vi har 16 års forskning och utveckling bakom oss. Vi har som sagt gjort en väldigt massa flödesanalyser vid KTH. Vi har kliniskt samarbete med Sveriges ledande hjärtkirurger. Och vi gör nu då etiskt godkända prekliniska prov. Och vi ska börja med prototyp nummer 9. Det är den senaste prototypen som vi har utvecklat. Om ni tittar på nummer 9, det betyder att vi har utvecklat 9 prototyper hittills. Det har gått ungefär 16-17 år sedan jag började med projektet. Om vi tittar på egenskaper till prototyp nummer 9. Hör ni mig bra? Ja. Och den är första hjärtpump i världen med 4 kammare. Den har 4 mekaniska klaffar. Den förbrukar minimal med ström, 200 milliampere. Det här betyder att batterin som skulle laddas på morgonen eller på kvällen under natten, den räcker hela dagen. Så patienten behöver inte vara uppkopplad för att driva pumpen. Det är det som är största arbetet som vi har lagt under 2014-15 för att utveckla ett drivsystem som är energisnål. Och då har vi lyckats ganska bra med det. Mängd som pumpar från varje kammare är 45 milliliter. Det räcker för att testa det här på djur, grisar. Den kommer in i grisen trots att grisar har väldigt smalt i bröstkorgen. Så att avståndet mellan höger och vänster, det är smalt. Det är ungefär 14-15 centimeter. Om vi tittar på en människa, det är nästan 2 gånger, drygt 3 gånger större än. Men trots det, så pumpen kommer in i grisbröstet enkelt, och det har vi bevisat. Och den har så här många egenskaper, så att vi har lyckats med att ta fram en otroligt effektiv hjärtpump med den här prototypen. Så ni har sett, där har vi förmån, här har vi kammare, och sen mellan den rör sig ett AV-plan. Och det här konceptet taget från naturens koncept. Jag ska visa här med nästa bild. Och innan vi går till hur den är konstruerad, så vill jag visa att det här är flera människor som ligger bakom projektet. Vi jobbar intensivt, mycket arbete av flera personer som samarbetar med olika kompetensområden. Vi har världens bästa kirurger med oss som hjälper oss att operera in våra prototyper i djurmodeller för att kunna bevisa och verifiera deras funktion. Vi använder standardmaterial. Vi uppfinner inte hjulet från början. Vi använder standardklaffar. Vi gör på det sättet så att vi utvecklar det som ingen annan som har gjort. Vi utvecklar den unika konstruktionen som efterliknar vårt naturliga konstruktion. Nästa bild. Vem behöver en sånt hjärta? Jo, de patienter som har hjärtsvikt. Hjärtsvikt är en kronisk sjukdom. Den dödar mycket mer än alla cancersjukdomar tillsammans. Och vi packar här. Och den som med hjärtsvikt, så att hjärtat orkar inte pumpa blod. Och det som händer så att man får benisvullnad, man får ingen ork, patienterna, framförallt vi pratar om avancerat hjärtsvikt. De
De kan inte röra på sig. Så de ligger för det mesta. Och de har samlats vätska i lungorna. Så de har dålig syresättning. De är anfödda även i vila. Det är patienterna. Hur vanlig sjukdomen är. Om vi ser på forskningen som gjordes. Så 1-3% av befolkningen i Europa har hjärtsvikt. 50% av dem avlider inom 5 år. Så det är en farlig sjukdom. Den dödar många människor. 5-10% av den här gruppen, de utvecklar en avancerad hjärtsvikt som innebär att de dör avlider inom något år när de har fått en grad 4 hjärtsvikt. Om vi tittar på hur antal siffror på patienter, om vi tar Sverige för exempel, 200 000-240 000 har hjärtsvikt och ungefär 2000 av dem dör avlider varje år. Om vi jämför med USA, så där man har ännu mer siffror, 5,1 miljoner patienter har hjärtsvikt och 250 av dem dör årligen utav avancerad hjärtsvikt. Vad är patienterna med avancerad hjärtsvikt? Det är inget annan medicinsk behandling hjälper dem. Det enda som de kan få stanna vid livet och fortsätta, det är genom att hjärttransplantation. Och den röda linjen, det visar antal hjärttransplantationer som görs. Och de här blåa är de som avlider. Och det är nästan samma mönster i USA och i Sverige. Det är liten antal av de här människorna räddas till livet. Alla andra dör. Vad är det som är bra med den här pumpen? Jo, den har nästan en konstruktion som liknar vårt naturliga hjärta. Om vi tittar på vårt naturliga hjärta, vi har två formar. Vi har två kammare. Mellan formaken och kammare sitter de här klaffarna. Vårt hjärta består av två pumpar. Vi har höger pump, vi har vänster pump. Och de pumparna är seriekopplade med varandra. Så blodet som pumpas från höger kammare till lungorna syresätts och så kommer tillbaka till vänster pump för att kunna pumpas vidare till kroppen. Och den här konstruktionen är utvecklats under miljontals år. Den är så pass effektiv och fungerar efter att den kan sitta i kroppen utan att man har problem med när den pumpar i upp till 100 år. Och den är konstruerad på ett effektivt sätt. Därför att vi försöker hela tiden efterlikna det naturliga konceptet. Då har vi utvecklat en pump som efterliknar naturliga i konstruktion och även i funktion. Vi har testat flera, prototyp nummer 7 och 8 har vi testat på grisar. Och då har vi sett att den pumpar på ett fysiologiskt sätt. Så när vi tog pump nummer 7 och opererade in den i en gris. Innan det så man kopplar cirkulationen till hjärtlungmaskinen. Under den perioden, hjärtlungmaskinen ger en kontinuerlig flöde. Så grisen var syraktig. Så han hade syresaturationen låg på 80-81%. När vi kopplade vår pump på några sekunder så syresaturationen har ökat till 97-98-99%. Precis som ett vanligt hjärta när det pumpar. Och om vi ser de här tryckkurvorna, de är nästan identiska. Precis när necrotic notch som ni ser, den är identiska till vårt hjärtas tryckkurvor. Och den läkare som var med oss tog det här remsorna, tog till en kardiolog. Innan att kardiologen visste inte att det här är från en pump. Så vad tror du vad det här hjärtat har för fel? Han sa nej, det här är ett normalt hjärta. Så han visste inte att det här trikurvan är görs av en hjärtpump. Inte ett naturligt hjärta. Ta nästa. Konkurrerande. Det finns två varianter av hjärtpumpar. Det finns hjärta sist. Och det finns total artificial heart, så att total ersätter ett hjärta. En hjärtassist
räddar när en del av hjärtat är skadad på något akut sätt som man vill att den ska avlastas, så kopplar man med en hjärtassist tillfälligt. Men när hela hjärtat är skadat, som i avancerad hjärtsvikt, så ingenting hjälper. Det är bara att byta hjärtat. Antingen är transplantation, och när det inte finns transplantationen, då man försöker rädda dem med ett jaho. Och som jag sa innan då, vi har två konkurrerande bolag. Syncardia är ett amerikanskt bolag som sagt försökte göra en IPO förra året men drog tillbaka den. De finns ute på marknaden. Sen har vi det franska Carmat som då har ett börsvärde, när jag kikade igår, på strax under 2 miljarder kronor. Och de har kört 4 patienter, så de är lite för oss. Men de har en sån här tvåkammarhjärta då, så de bygger på en äldre teknik. Det som är unikt med oss är att vi har 4 kamrar, och det har vi också patent på. Vad har vi då uppnått? 2015, vi har då puls som hos ett mänskligt hjärta. Och vi har syresättning också som ett friskt vanligt hjärta. Vi har bevisat att vår modell är tät, så att det läcker ingenting. Och det som var egentligen en av de större genombrotten förra året var då att vi fick ner energinivån väldigt mycket. Så att nu teoretiskt sett så klarar vi oss på ett 800 grams batteri ett helt dygn. Och som sagt, pumpvolymen, den är också som ett mänskligt hjärta. 2016 då fick vi patent. Vi har redan patent på den ursprungliga versionen, men vi fick ytterligare ett svenskt patent godkänt. Så har vi lämnat in då 3 spin-off på spin-off-teknologier. Vi har miniatyriserat modell 9 så att den blir mindre. Och gjort framsteg i operationsmetoden. För det här blir ju liksom som en kombinerad paket av både produkten, men också att vi får en effektiv operationsmetod så att vi kan komma ut på hjärttransplantationscentrarna och göra det här effektivt. Sen hade vi då vi har fått nya investerare i form av Börje Salming, Fredrik Olavsson och Ilmi Ölvestad. Så då gjorde Dagens Industri en rätt fin artikel om oss, tycker jag. Så det är vi lite glada för. Vägen framåt då, det är att vi måste ha styrning med, så det är en hel del mjukvara. Det är liksom mekaniska och själva innovationen i det hela, det finns redan. Men vi har batterilösningar. Vi behöver ju ha en sinusknuta så att säga. Det är den som styr vårt hjärta idag. Vi behöver ha samma funktion. Det måste vi också utveckla. Vi går mot prekliniska försök, ytterligare då långtidsförsök. Och sen kliniska försök i människa någonstans framåt 2000, tidigt 2018, sent 2017. Vi gör en emission nu för att kunna genomföra det jag precis berättade om. Och för varje aktie så får man en teckningsrätt, och det krävs 8 teckningsrätter för att få teckna en aktie. Och en fulltecknad emission ger oss 14 miljoner framöver. Och då är det så att det är en företrädesemission, men allmänheten har möjlighet att teckna. Budgeten ser ut så här då, att vi kommer att fortsätta utveckla modellerna. Vi har vårt energisystem. Vi gör olika typer av prekliniska prov framöver. Strategi då, det har vi ju liksom att det är en bit kvar till marknad, och då har vi strategi att dels vi ska vara väldigt innovativa. Vi tar patent på spin-off-teknologier för att bygga värde i bolaget under tiden. Vi gör med små medel, så har vi hittills då bockat av olika problem, och det är så vi tänker fortsätta också, att vi tar steg för steg och går närmare och närmare en CE-certifierad produkt. När vi får ju en speciell kundsituation, för att det är inte så många centra i världen som gör hjärttransplantationer. I Sverige är det bara 2, i Norden är det 7 och i USA är det 130, så det gör att vår marknadsföringsorganisation kommer inte att behöva vara jättestor sen. Så här ser aktieutvecklingen ut. Vi gick in på aktietorget i november 2014. Och under som sagt 2015 så steg aktien 250%.
Och vi ser fram emot att fortsätta samma anda. Det är i alla fall vår förhoppning. Vi har en erfaren styrelse och ledning. Styrelsen då, vi har Göran Heller som är ordförande och han har jobbat för, han är medicindoktor och har jobbat för Världsbanken. Vi kommer att träffa honom här ute på minglet sen. Gunnar Nylén som har jobbat länge i ABB och Almi. Vi har precis nu fått två nya i styrelsen som vi är väldigt glada över. Det är Gerard Engström som har drivit om Systemair som idag har en omsättning på 6 miljarder ungefär. Och Lars-Peter Harbring som har jobbat länge på Johnson & Johnson och på Getinge. Och så är det då Asaf och jag. Så vi vill tacka för oss. Vi är helt fascinerade. Du vet att aktien har stigit så kraftigt. Upprepar du frågan? Tack. Aktien har stigit väldigt kraftigt. Men ni har ingen intäktssida. Nej, det är korrekt. Precis. Frågan var aktien... Nej, det är en... Aktien har stigit väldigt mycket men vi har ingen intäktssida. Nej, det är korrekt. Utan det är ju så i utvecklingsbolag att det dröjer en tag tills man får intäkter. Men man skapar ju ändå ett värde i bolaget och det kan vara så att det kommer en större köpare. Eller att man slår sig ihop med någon större industripartner så småningom. Men ja, nej, jag har inga intäkter. Det är korrekt. Ni är välkomna att investera och ni är välkomna att mingla och ställa frågor till oss där ute sen. Tack så mycket!